Tjena, tjena! Micke är igen, spelägare på köpande.se för Värmlänningens system. Tänkte ge mina tankar till morgondagens V75 på Örebro. Tycker vi har en lite smålurig omgång. Örebro känns som spetsbana, men jag tycker att vi har några öppna lopp så att jag tror det kan bli ganska hyggliga pengar trots allt. Vi börjar förstås i V75-1, då det är 2140 meter volt och ett klass 1-försök. Favorit är ett Global Dependable och det tycker jag ändå är rätt favorit. Det är ett fint läge här i volten förstås. Senast så backar man ner direkt och var egentligen inte med i loppet överhuvudtaget. Besegern näst senast var han mycket, mycket bättre och han är visserligen upp i klass nu. Men han kan öppna ganska hyggligt och jag tror det är bra chans på ledningen och därifrån är det hästen att slå. Ett sätt att koppla grepp på omgången skulle kunna vara att spika Global Dependable direkt här i inledningen. Jag tycker nog ändå att det är ett underspel. Andra handlaren 2, Mr. Vredebest, är jag mer tveksam till. Står visserligen bra inne här i loppet. Är ju inte så tokig i grunden men vinner heller inte på beställning. Gick bara lite till slut senast. Var betydligt bättre näst senast. Och min känsla är att den här behöver ett riktigt bra lopp för att duga. Och då tycker jag att 17% är för mycket. 5, John Chief. Öppna okej sedan, senast. Höll också okej i dödens då. Sen är det ett tråkigt spår här. Det är inte en försumbar galopprisk. Jag tycker att överspelet och även här är ganska tydligt. Inte chanslöst på något vis, men jag tycker 15% är i alla fall 5% för mycket. Sen är det 4 och Pivotech. Ja, eller Wojtek, osäker, Wrightout och Konrads Palle. Om vi börjar med Wrightout-hästen här då, för att göra det enkelt för oss. Kommer två raka, leder runt om senast, även om det blev ganska hårt till slut. Spåret är ett frågetecken och det känns som att det här är ett eldprov för den här hästen. Har inte riktigt mött den här typen av motstånd tidigare. Jag tror ändå på en hygglig insats och om man löser spåret här så ska Piotech var aktuell. 3, Konrads Palle. Vinner sällan. Fick en del trafikproblem senast och lite ursäkta då. Tycker ändå att den gick en vettig avslutning den gången. Och gör som regel bra stabila lopp varje gång. Men får ju inte alltid till det. Som också synes i segerprocentskolumnen. Man kan ha med Konrads Palle som ett garderingsstreck. Men det finns andra som är mer intressanta tycker jag när procenten är så pass hög. Om vi ska ha någon skräll här, ja, men då tycker jag ändå att 8 Oryx Hålryd är klart intressant. Vi fick ju ingen lucka från tredje inner senast, utan satt en del med en del sparat då. Och jag tycker också att läget kommer att ge en fin löpning här. Det blir en löpning på innerspår. Det blir ryggledaren med lite tur, annars tredje inner. Det jag har löst det ifrån för, så att säga. Och Oryx Hålryd är klart intressant, den här låga procenten. Jag tycker också att 9 Northman Maxus gjorde ett väldigt bra lopp senast när han vann och blev lätt i dödens då. Intrycket var också väldigt fint. Och jag tycker att han känns intressant till den här procenten också. Bakspår är vad det är naturligtvis, men han var väldigt rejäl sist. Så ett Global Dependable, såklart första streck. Det tycker jag ändå att det ska vara ett spikbud. Betydligt jämnare där bakom. Om vi går till V75-2, då är det 2100 meter auto och diamantstoet. Favorit är 4 i Lauto Pellini och det tycker jag inte är rätt favorit. Och gjorde visserligen i döden senast. Fick ändå jobba en del för att det skulle bli en seger då. Hästen var rejäl men det blev hårdare än jag tycker att det skulle ha varit egentligen. Öppnade okej då, utan att vara någon raket. Jag tror inte att det blir ledigt i spets här. Utan man kommer få gå i dödens och det är lite bättre hästar den här gången. Jag tycker inte att Gelato ska vara favorit. Min idé och spikförslag är andrahandaren 5 Made for Metallimo. Som ju vann senast väldigt bra i dödens då. Såg riktigt fin ut och det var lite av en kross faktiskt. Metallimo var jätteduktig. Det är klart att det är bättre hästar nu. Men den här lägger ånga på järnet i döden som man inte får ledning och jag tror inte man vill ha den här utanpå sig utan jag tror att Dante kommer trycka sig till ledningen här och sen så är jag inne på att det kan bli lite uppvisning faktiskt. Jag tycker Made for Metallimo ska vara ett spikbud. Om vi ska ha någon skräll, ja men ett I Love for the Par
naturligtvis. Så har ett fint läge här. Sköt ju till väldigt fint senast efter invändig resa och lucka då. Kan öppna bra. Trivs jättebra i ledningen om man ska hålla den. Jag tror ändå inte att man kommer att börja köra där. Det kan kosta lite för mycket, men ryggledaren behöver inte vara fel på en speedig häst. 3, Vicky Montoya, tycker jag också är en intressant start. Hade 2 raka inför senast. Kunde inget då, men spåret är väldigt mycket bättre än gången kontra senast. Om vi ska sträcka vidare, 7 Navy Zone gillar jag. Vann ju senast, övertog efter en bit och höll undan. Även om det blir lite små tight till slut. Jag tycker den brukar göra vettiga insatser. Men väldigt öppet bakom 5 och sen 4. Det behöver inte vara fel att sträcka på lite grann här. V75-3, då är det 2100 meter out och gulddivisionen. Favorit är 2 Chapuis. Och ja, han är ju fantastiskt bra när han är bra. Jag är lite osäker på om han är i den formen som han skulle behöva. Han mötte inget särskilt senast, rundade lätt det gänget. Han är snabb ut, han trivs jättebra på banan. Han går bra i ledningen. Ska han orka leda runt om igen? Jag undrar det, ja. Chapuis måste ändå räknas. Han är så pass bra i grunden, men det är ingenting som jag vågar spika i alla fall, det kan jag säga. Andra än 5, Dark Roadster, är ju den som är värst emot. Snabb ut, satt går i kön senast, men var duktig 2 då bakom High on Pepper. Det var näst senast då, som han var 2 bakom High on Pepper. Och Dark Roadster står lite på tur för seger. Jag blir inte ett dugg förvånad om den kommer redan nu. Sen är det 4 Dwayne Sett och 12 Bear Time. 12 Bear Time trodde jag jättemycket på inför senast, men det blev galopp då. Jag tyckte den var lite märklig. Man klagade på att det var banan som ställde till det. Han tappade ju en trioplacering då som sämst. Jag är inne på att han kanske kunde ha varit i segerstriden också. Han verkar gå klart bäst i just februari-mars. Tagit ett gäng segrar där de senaste åren. Och jag tycker att Bertram ska ha en chans till faktiskt. Sen får vi kanske släppa honom. Men den här har jagat länge. Och jag vill inte stupa på honom den här gången. 4, Dwayne Sett. Fick ju helt fel typ av lopp senast. Det tycker jag man ska bortse ifrån helt enkelt. Han är garanterat bättre nu. Han kan öppna hyggligt. Alltså ett sunt garderingsträck, varken mer eller mindre. Om vi ska ha någon skräll här. Det ser svårt ut på förhand. 10, Rome Pays Off är ju bra men har helt fel läge. Har form men är kraftigt missgynnad av bakspår. Då. Sen är det 7, Diamanten. Det är en hedershäst då. Fick ju inte vinna något lopp i fjol. Och har inte tävlat sedan september. Men det finns ett gott grundkunnande i den här. Men det är också långsökt naturligtvis. Så ja. 5 Dark Roaster är den jag tror mest på, men jag vill inte spricka på Bear Time heller då. Och sen är det Chapuis där bakom, jag tror man kommer långt med dessa 3. V75-4, då är det 2040 meter volt. Nu ska vi se här, jag har fått lite strykningar här. Favorit är 3 Jopp. Ah, jag tycker det här är en öppen historia. Jopp står visserligen fint inne på pengar på sin volt. Vann senast. Öppnade långsamt då. Han har bit ner. Men var ju bara starkast sen då. Jag tycker att ändå att det blev hårdare mål än det kanske skulle ha blivit egentligen. Hästen känns mer stark än snabb. Och jag är inne på att Jopp skulle kunna bli avslaget här nu när det är ett lite mer kvalificerat motstånd. Jobb ska räknas, men det är ingen favorit jag vill gå på. 1, Maserati Hall. Det här ser ju ganska bra ut på förhand. Fint läge här då, spåret. Fick ett bra lopp i andra ytter senast, men orkade inte riktigt hålla undan. Trots allt, gör han om senaste loppet så ska det räcka ganska långt här och han ska räknas tidigt. Sen är det 5, Great Time Trot. Det är ju en klar fördel att 4, Walk of Life här är struken naturligtvis. 5 Great Time Trot kom ju inte in i matchen riktigt senast utan höll mest farten. Vann enkelt i spets näst senast på V75 och chansen att det ska bli felfri avgång har ju ökat markant här. Jag tycker att det är läge att ranka upp Great Time Trot en del den här gången. Jag hade honom lite längre ner från det bökiga femte spåret, men nu ska jag plocka upp honom ett par snäpp tror jag.
Om vi ska ha någon skräll här, 7 Ben Hogan, den här ska vinna snart. Det är ett fint läge med springspår. Anders Starsson blir out, jag tror han kan öppna bra här också. Det är väldigt många andra platser i den här raden. Kanske skulle ha hållit lite bättre i spets senast. Det är en enklare bana att leda runt om på nu än vad det var senast han startade. Så att jag tycker han ska vara aktuell här till den här låga procenten. 14, Enge Eros tycker jag är den som sticker ut lite på tillägg här. Står väldigt bra in i det loppet och fick göra en hel del jobb själv senast i spåren, men avgjorde enkelt. Och jag tycker att han med ganska god marginal är hetast av de som står med 20 tillägg. Sen, det behöver inte vara fel att sträcka på er. Ge oss en omstartare två och då kan i princip vilken som helst vinna. Så många man har råd med får ändå vara min rekommendation. V75 5, då är det 2609 meter out och ett klass 2 försök. Favorit är 7 Black Hawk Face. Det är rätt favorit, men oj vad man inte kan lita på den här. Han kommer visserligen med 3 raka, men också 2 galopper på de 5 senaste. Överlägsen seger senast, gick ifrån kön hela vägen fram till ledningen. Och han på ett mycket, mycket bra sätt, men hästen agerar hetsigt. Inte att lita på, jag tycker att han har lite hyss för sig, så, men det verkar finnas otroligt mycket i hästen, men det kan också precis lika gärna bli galopp. Jag vågar inte spika, jag är ganska säker på att det med god marginal också är klart bästa hästen i fältet, men med beteendet här som har varit och de galopperna som finns, så Det är vågat att spika. Det är ändå en hyfsat hög procent med tanke på osäkerhetsfaktorn. Felfritt tror jag inte att han förlorar dock. Det kan jag väl också säga. 6 Baron Tilly. Det var också galopp senast. Hade 3 raka inför det. Det är första gången på distansen. Det är ett litet frågetecken. Men jag tycker att Baron Tilly är ett ganska rejält intryck. Så jag är inte jätteoroad. Baron Tilly ska sträckas tidigt. 2 Hoho Haha. Galopp senast, ett tema vi kör här. Den var omotiverad, det stör lite tycker jag. Det var enkel spets som slut här näst senast. Öppnar okej utan att vara någon raket. Distansgynnad, långdistans är klart plus för den här. Det är ett sunt garderingsstreck, varken mer eller mindre. Så det finns frågetecken här på de mest betrodda. Det är en del galopper och det skulle kunna skrälla här. Och då ska vi lyfta fram 9 My Great Pretender, som kommer med 2 raka. Fick i princip bestämma som han ville runt om senast och var enkelt. Det är klart att det är tuffare förutsättningar nu, men har visat sig hantera distansen bra. Tänker att man kan få en vettig rygg här kanske och smyga invändigt och hoppas på en lucka. 11 Star of Royal Mark tycker jag också är klart intressant. Gjorde en fin avslutning senast efter invändig resa. Jag tycker att han överpresterade. Jag hade inte riktigt koll på den inför senast. Det var ett mycket, mycket bättre lopp än jag trodde. Distansen är ett litet frågetecken, men det är form här i alla fall som ska kunna räcka till eventuell seger. Men ja, jag tycker nog att man kan sträcka på lite här med tanke på de frågetecken som finns. Annars, om man måste spara streck, ja men då är det ju Black Hawk Face Speak i så fall. Men det är en hög risk man tar om man gör så, tycker jag. V75 6, då är det 1069 meter auto och silverdivisionen. Favorit är, nu ska vi se. Ja, det är 6 Global Classified som har favoritskapet. Det tycker jag är rätt favorit och det här ska vara ett spikbud. Vann ju senast, vilken enkel ledning då. Öppnade bra och höll undan utan allt för mycket strul. Jag tror det är jättebra chans att man leder runt om igen. Jag tror inte att man får svar invändigt. Eller bok och öppnar inte nog snabbt för att kunna svara. Jag ser inte att Hipster Am är i den formen att den ska laddas iväg och ta sig förbi. Och de invändigt med möjligt undantag för Däckland ska vara mycket intresserade av att släppa. Och då ska det här bli, det borde bli väldigt bekvämt för Global Classified, tycker jag. Andrahandaren 12, den av Degli Day, är ju uppe i klass här nu. Och det här spåret är ju iskallt, verkligen. 24%, det är
Ja, hästen är ju med god marginal näst bäst i fältet, men från det här spåret så ska man vara bättre än ledaren, och det är jag inne på att det är inte Dana Degredej. Avgjorde enkelt i döden senast i bronsfinalen, men nu är det som sagt silver. Det är tuffare. Och läget, jag tycker inte att man har haft respekt för läget här när den här är spelad till 24%. Garderingssträck, ja, men absolut inte första häst och definitivt ingen spik, utan det är Global Classified som är spiken här i min värld. 4, Ella Boko, också betrodd. Omotiverad galopp i dödens där senast. Jag förstår inte den. Den stör ju en hel del. Öppnar inte så snabbt heller. Jag rankar ner Ella Boko lite den här gången. Jag gillade inte det jag såg senast. Om vi ska ha någon skräll. Ja, två Declan är värd att nämna. Det är visserligen två galopper på de fem senaste, men Declan är snabb ut. Det är väl den som spetsar initialt kanske. Sen tror jag att man släpper, men ryggledaren är alltid intressant till låg procent. 5, Run and Cola måste få vinna snart. Nu var det galopp i starten direkt senast. Jag tycker ändå att han fullföljde okej efter det. Öppnar medel, absolut ingen raket ut. Men som sagt, den här står på tur för seger och får ett fint lopp här ifrån, normalt sett ifrån det här fina läget. Roligast är väl kanske ändå 7 Crown Wise Ass. Nu, sjunde spåret är ju tråkigt naturligtvis, men han gick bra senast efter ett struligt lopp, och nu har han fått det där loppet i kroppen som jag tycker att hästarna ska ha efter att ha varit i Frankrike. Jag tycker det känns jätte intressant faktiskt på honom. Bakom det så tror jag det blir svårt. Jag tycker att vi bör ha prickat in vinnaren på detta. Men 6 Global Classified är det solklara spikburet i det här gänget. Och V75-7, då är det 2100 meter auto och bronsdivisionen. Favorit är och omgångens största i 2 års Jalapeño K, och det är ju ingenting att säga om. Oj, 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 vad det ser ju dukat och klart ut här nästan. Jag hade kanske önskat ett spår lite längre ut faktiskt. Han öppnar bättre ifrån spår 4-5. Jag tycker ändå att det är en spik. Han vann senast, övertog ledningen efter en bit då. Totalt överlägsen. Och vem ska sätta upp tempot mot den här? Det ser jättebra ut på förhand. Sen blir procenten därefter. Men han, segerchansen matchar den här. Det tycker jag ändå. Om vi ska ha skräll, vilket är vilken som helst. Jag fortsätter med ett Bavaris. Alltså han vill inte vinna så ofta. Han öppnar ändå bra. Här har vi den som får ryggledaren. Och med Max Klaff, om favoriten har en sämre dag, det blir många och här. Men vi snackar också om en häst som ligger under 1%. Då ska vi inte begära jättemycket tycker jag. Sen är det de som har lite tråkigare lägen. 6, Dr. Joe här är ju bra. Men av galopper i senaste starten, det är 2 galopper på de 5 senaste. Kan också öppna bra, men tar inte en längd på Jalapeño K, kan jag inte tänka mig. Dock skulle han kunna hålla upp tempot utvändigt så det blir lite match av det hela. Och det skulle öppna upp loppet något. Han är också nog bra för att vinna i dödens om favoriten har en sämre dag. Så Dr. Joe tycker jag är det solklara andra strecket här. 7 Wings Level trodde jag en hel del på inför senast. Det var uppenbarligen väldigt fel eftersom man backade sist och körde invändigt. Extremt defensiv styrning som jag inte tycker att jag har fått någon vettig förklaring på. Wings Level har fin form och kan mycket, mycket bättre än så. Kräver ju då att det blir lite tempo naturligtvis. Då är han väldigt aktuell, men det blir lite lurigt här ifrån spår 7. Annars om det inte blir tempo, då är han ju, då vinner ju Jalapeño och då spelar det ingen roll vad de andra hittar på. Men ska man gardera så är Wings Level definitivt aktuell. Kanske även 8 Winterburn. Jag var lite besviken på honom senast. Han var ordentligt slagen av Jalapeño K då. Och det är ju bara att titta här, vad har vi för startspår att utgå ifrån. Hade vi vänt på startspåren här så hade det varit riktigt spännande. Men det borde bli lite jobbigt här ifrån spår 8 om man inte hittar ner i banan på ett bra sätt. Han kan bättre än senast. Det vill jag också ha sagt. Och han ska sträckas vid gardering i det här gänget. Övriga tror jag får väldigt, väldigt svårt. Och det troliga är att
Adjesson får defilera hem avslutningen här utan allt för mycket dramatik. Så, och gillar ni mina tankar så kan ni rygga mig på köphandel.se, och så lägger jag förstås en länk i kommentarerna här som vanligt, och sen kör vi GS imorgon och en liten V86 på onsdag som jag också kommer länka ut till. Ha det bra, så hörs vi nästa lördag. Hej då!